vi ska få en evig fred. Brand har velat sedan många år, dess höga berg och floder skilda går. Nu vi lovar dig mäktiga med kom och er stolta bergtrång sång. Vi slår tillbaka, vi går mot seger och USA fördrivs från söderns land med fasor, död och brand. Så svär soldat i dessa ord i våra döda hjältars namn, att hämnas den förrädda jord när fienden drog fram. Det stundar tider för oss med, när vi ska få en evig fred. I Vietnams städer och byar, på åkrarna och på risfälten har kampen förts år efter år. Tålmodigt, ihärdigt och envist. Vietnams folk har vägrat att låta sig förslavas under amerikanska bajonetter. Vägrat låta sig kuvas av USAs giftiga kultur. Idag har kampen lett till seger. Och vilken seger! FNL-fanan vajar på presidentpalatset i Ho Chi Minhs stad. FNL har segrat! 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 Folket i staden hyllar idag kämparna från fronten. Amerikanarna har lagt benen på ryggen och flytt i panik. Idag har skrivits världshistoria. Vi kommer att minnas den 30 april 1975. Denna vackra vårdag då Vietnam segrade. Denna vackra vårdag då USAs angreppskrig led nederlag i hela Indokina. Kamrater och vänner från Vietnam, mottag våra hyllningar och vår glädje. Folken i hela världen jublar denna dag. Ett fyrfaldigt leve för Vietnams segerrika folk. Det leve, hipp hipp, hurra! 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 Samma fiende, samma kamp. Chile, Palestina och Vietnam. Samma fiende, samma kamp. Kamrater, slutligen. Leve republiken Sydvietnams provisoriska revolutionära regering. Det leve, hipp hipp, hurra! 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 Hurra!
Je pourrais vous dire qu'aujourd'hui, ces jours-ci, nous ne pouvons pas nous exprimer comment est notre grande joie à voir au Vietnam tout à fait libéré et indépendant. Vi kan inte i ord uttrycka den glädje vi känner idag över att ha ett helt befriat Vietnam. Je me suis très touché en ce que aujourd'hui vous êtes proche du 1er mai, mais vous aviez pu vous rassembler ici devant notre office pour cette manifestation très chaleureuse, avec toute votre sympathie et votre joie pour nous. Jag är väldigt rörd över att ni har kunnat samlas här så många idag, trots att vi är precis före 1 maj, för att manifestera all er glädje och lycka över vår seger. Vi är 15 000 samlade i detta segermöte för Vietnam 1 maj. Vi firar Vietnams seger. Låt oss gemensamt enas i en hyllning till Vietnam som vi sänder som telegram från detta segermöte. Hyllning till Vietnam. Det är med en oerhörd glädje och värme i våra hjärtan som vi hälsar det vietnamesiska folkets stora segrar. Vietnams folk har efter lång kamp och stora lidanden besegrat den amerikanska imperialismen tack vare sin enighet och uthållighet. Det svenska folket har lärt oerhört mycket av det vietnamesiska folkets kamp. Vi som samlas här idag riktar ett varmt tack till Vietnams folk och dess representanter för vad er kamp betytt för oss och lärt oss. Vi lovar att fortsätta att utveckla det politiska och materiella stödet till Vietnam.
Vi kommer alltid att bevara Vietnam i våra hjärtan och vårt medvetande. Leve PRR och leve DRV! Hur skulle det vara möjligt att ge uttryck för den glädje vi känner idag? En enda dag på 100 år. Den dag då befrielsens fana vajar över staden Ho Chi Minh med sitt strålande förgyllda namn. Sài Gòn Giải phóng, Đài Phát thanh Giải phóng của miền Nam đã báo tin miền Nam được hoàn toàn giải phóng. Nhớ lại gần 30 năm nay, kể từ ngày cách mạng Việt Nam thành công, hay nói xa hơn nữa, hơn một thế kỷ qua, đồng bào chúng tôi miền Nam chưa được sống trọn vẹn một ngày hoàn toàn tự do trong khung cảnh hòa bình thực sự. Nhớ lại để mà vui hôm nay, để mà bát nhà lệ trong sung sướng, trong vui mừng, trong tự hào. De glittrande solstrålar som upplyst den svenska jorden under de senaste dagarna har gjort det just i det ögonblick då Vietnam avancerade framåt i gryningens första ljus för att befria halva Vietnams kropp. Tack alla kära vänner, tack! Oändlig förbundenhet, tacksamhet och erkännande. Låt oss tillsammans fortsätta framåt för Vietnam, men också för andra vänskapliga folk, våra bröder i världen.
segern i Vietnam! Ska jag läsa högre om det går? Om ett av de 1000 sätten att försvara Vietnam berättar en vietnamesisk patriot för 10 år sedan i en liten krets av svenskar. Det var när USA hade börjat sprida gift över risfälten för att svälta ut dess människor. I Vietnam har man odlat ris i tusentals år. Man vet allt om vad riset behöver i dess olika stadier av grodd och mognad. Och detta gift, så nyss uppfunnet att inga bönder i världen sett något liknande. I Vietnam spreds det ut och förvånade en åker till döds. Också människor bleknade. Inte först av hunger, utan av denna förvåning att vetenskapsmän på andra sidan havet kunde ägna tankar och liv åt att uppfinna något sådant, ett litet ont ämne som skulle släcka risets grönska. Men en bondkvinna sade: vi plöjer bort dessa plantor som vissnat och sår nytt ris. Och om imperialisterna kommer och strör samma aska igen, så får vi inte låta den ligga kvar. Då öppnar vi dammluckorna och tappar ut det gamla vattnet och sköljer igenom hela risfältet med nytt vatten. Och det gjorde så. Och många risfält överlevde tack vare denna insikt och snabbheten och sammanhållningen och vattnet som strömmade ned från Truong Son, starkt av förfädernas svett och märg. En by av människor som sköljer sitt risfält rent från USAs mördande gift. Det kan också stå som en bild för det uppdrag som en solidaritetsrörelse för FNL haft i Sverige. Dessa moln av lögner som via USAs massmedia spritts över världen. Det har varit ett gift som fått så många människors kamratskap att gråna och förtvina innan det hunnit slå ut i blom. Miljoner människor vars spontana rättsmedvetande och solidaritet skulle ha rusat fram till stöd för Vietnams sak. Det hindrades av detta förtal och dessa lögner som USA bombade omvärlden med. Vårt uppdrag har varit att oskadliggöra det giftet. Våra demonstrationer var några skopor vatten. Vi höll några gröna strån rena, eller hur? Men den stora floden av sanning kom alltid från Vietnam. Det är det vietnamesiska folkets kamp och seger som äntligen öppnat folkens ögon. Och vår innerligaste hälsning går till den flickan Tin i Mekongdeltat, vars trolovade gerillasoldat efterlämnade detta testamente och kärleksbrev. Än en gång ser jag dina händer, Tin, som då du planterade ris under vatten. De flinka händerna försvinner, bara de fina gröna topparna genombryter ytan. Som riset under vatten sår jag mina år, och ett helt lands framtid kommer att återvända till ytan.
lycka finns som deras vingars fläkt, och ingen sorg som deras sång. Du ser dem flyga, vet att allt som är förtryckt skall nå befrielse en gång. Hör 100 000 hesa stämmor ropa strid, hör 100 000 vingars slag. När svalan sjunger är det för att båda storm, när svalan sjunger blir det dag. Och stormen sopar jorden ren och ny och fri, och solen värmer jorden torr. Folken bygger upp en ny och bättre värld, och svalor stiger emot norr. Joyful day is coming, but we believe that you are in the dream, so on. Khao khát trăm năm mãi đợi chờ, hôm nay vui đến ở trong mơ. Một trời chân lý xanh không tường, mặt đất bình yên rất trẻ thơ. Thưa các đồng chí và các bạn thân mến, Kära kamrater, kära vänner. lại một lần nữa, tôi và những người Việt Nam, những anh em Việt Nam có mặt ở Stockholm hôm nay lại có vinh dự được cùng với các bạn và các đồng chí mừng thắng lợi vĩ đại, cực kỳ to lớn, cực kỳ vĩ đại của nhân dân Việt Nam, mà cũng là của chung, của loài người, của nhân loại tiến bộ, trong đó có nhân dân Thụy Điển. Đã 3 ngày trôi qua, nhưng cho tới hôm nay chúng ta gần như vẫn còn bàng hoàng trong giấc mộng. Vi alla vietnameser här i Stockholm är djupt rörda att än en gång få uppleva era varma känslor på detta stora möte som äger rum med anledning av den seger som det vietnamesiska folket har just vunnit. 3 dagar har gått sedan dess, men vi är fortfarande mycket tackna av denna fantastiska nyhet. Klockan 11.30 den 30 april 1975 vajade Republiken Sydvietnams provisoriska revolutionära regeringsfannar över marionetadministrationens presidentpalats och hela Saigon, staden som bär upp stora Ho Chi Minhs namn. Leve vänskapen mellan de vietnamesiska och svenska folket. Tack så mycket.
alltid